Vad gör han? Jag ska filma, tror jag. Men alla vill ha korv. Du får bilda en korvmorkö. Jag ska ha först. Det är Johan som har kämpat längst. Bara ställer på led. Jag fick till och med på ett kloster. Vad är det nästan? Där nu. Komma in lite. Vadå då? Ja, han är stugfull. Jag vill inte komma in här. Nej, om man är stugfull, då kommer han inte in. Det här? Jo, då på. Det är sjukt. Eller så folk riktigt jävla snackad. Det var den segelbåten. Nej, och du man var ganska packad. Han kom då när han druckit absint bort i Sjöbord. Så här kommer han. Aj, grabbar. Jag vill också ha korv! Chips. Erik är den som inte står på ner. Är det här är chipstuttar? Nej, chipstuttar det är när det går ut som en strut. Det är ju strut. Men låt han känna. Spänn dem inte. Ja. Känner du? Ja. Kolla här. Vi ska chipstuttar är när det går ut som en strut. Nej, strutar! Fjortispattar! Ja. Du vet som... Volvo-koner! Erik Viking, han har chipstuttar. Ja. Och det är ju strutar samma som som du. du. Ja, men det är sexigt. Jag skojar bara. Strutar. Om jag trodde du fattade vad... Jag tog åt mig. Jag tänkte du skulle säga. Han då? Storkön. Men jag kan inte, jag måste få min korv. Kan vi inte göra en tävling så här, runka bullar här inne mitt på scen? Alla står... Ja, i ett korvbröd. Ja. Så bara poppa. Runka korvbröd? Ja. Men alltså alla har korvbröd. Jag ska ha sån och sån och sån. Ska jag ha. Skulle du ha den då? Jag vill ha den och den. Jag ska ha den. Då ska jag ha den. Jag ska ha den. Den ska jag ha. Är det klart nu, Staffan? Jag ska ha den. Staffan. Jag vill ha dem. Jag har hört att det är slagsmål. Nej, det var inte alls så. Jag klämde handen. Var är kassören? Ja, vi kommer. Vi väntar på kassören. Langa fram. Hoppla! Jag ska fan vänta. Jag får inte lov att servera än. Kom här med macka, vad fan är det här? Jag går ut och bara... Har du kassan? Jag hämtar. Jag tror du var glad. Jävlar. Nej, Vi har jämna pengar. Vi är förberedda. Det verkar i säkert 10 sekunder. Va? 2. 2, ja. 2! Och en 3,6. Och en pussning. Spanka med läder. Där ligger... Han skulle ha 2. Han har fått 2. Jag har fått 2. 20 spänn. Jag har Nej, 4. fan, jag får ut. 4 korvar. 4 korvar. Den här är... Den här... Du har inte tagit väck den här lappen där. Va? Hur fan ska jag Jävla fråga om ett erbjudande? Har vi erbjudande? 2 till Johnny Moy. Jag körde sämst. Du kan få erbjudande. 10 kronor per år. Fattig bondpojk. Ligans sämsta ligg. Ja! Ska jag? Är det 3,25? Alltså, Ja. om du tycker Nej, Ja, men du kunde Du ska ha 2. jävlar mördar vi! Jocke har mer korvar än mig. Kim, vad skulle du säga om du skulle jämföra Termil med Ternas PVP? Äter folk korv? Ja, det var det jag sa. Fan, de är så kåta. Skakar han? Han kan inte ta korven en gång. Jag sa. Vem säger något? Då kan jag lägga till 6 för den. Jag kan inte se ut. Jävlar, så är för 26 blir det då. Vitlökssås! Bondpigans sämsta ligg. Ja. Kör den till, jag blir ju av med Bondpigans sämste ligg. Okej. Så vem... Korv. Eller skala. Jag säger ju att du får skriva först till kvarn som gäller, för vad fan är det som händer?
Vi har Det är liksom 4 kunder och det tar slut. 4 personer! Så tjocka. Här är ett så länge. Ät den så länge. Nej, jag ska äta mat. Ligisten här bakom ska jag, eller? Jag ska äta mat. Ja, hur många? Vad fan? Alltså, tyst. 20 spänn. Säljer de svart? Perfekt. Langar bak liksom. Utgivning på korven så säger du. Alltså, var det ett paket igen? Yay. Varför kör vi inte 2 paket? Jag fattar inte varför du inte lär dig liksom det. Ragga upp Vi ska inte lära oss vad vi där till början. Båda gångerna så var det orört. Ja, det är ju... Jag menar det. Det är bara typ 7 korvar kvar. Du Så det kostar 20 borde ha lärt dig nu vilka det är som är stammisarna här. De tjocka. Ja. Och Jocke. Bara korven landar i magen. Är det bara crewcorn kvar? Jag vet inte, ge mig... Nej, ut och röja. Bra Pontus, du är en klippa. Oj. Du är så jävla... Oj. Du visste att den var rund. Kommer! Han beställer 2 liksom, har inte hunnit börja på första. Då kommer det liksom, det är mer. Korv för 2. Alla så här, ja! De sitter mitt i ett game och typ stressar. Det är därför det går så mycket korv. Då gick det expo sådär. Jaha, det var mig som är här först. Vad gott. Jag tror att det var mer. Före detta Dalman ska jag ha en korv i alla fall. Du, Pontus. Ja, det finns mer. Finns det mer korv så är de som han som köpte 4. Han tjolförstängslång. Han kommer ju alltid efter Ja, ska du spara 2 timmar? Eller se till han att komma nu. Ja, ska vi Menar se. Tajen? Ja, faktiskt 2 sekunder sen. Ja, Du menar Tajen? ja, det är dåligt grabbar. Ja. 2 sekunder senare. Hallå, hur många korvar har ni kvar? 106. Alltså 1, 2, 3, du ska vara uppe klockan 3 i natt också. Vi har ju korv till dess. Alltså. Vi lägger upp ett evenemang på Facebook. Ja. Och jag har gått med. Och Sikan! Det här är ju öppet evenemang på Facebook! Och Korvmojan 0300. Aj! Jag har gått med. Var det Ge mig bekännelsen liksom? Vad är det? Det är 1,5 påse kvar va? Käft! käft! Shit! Ha? Slänger upp en korv. Vad säger ni? Är det kampanjpris på storpack? Klockan 3 är det. Klockan 3 är det! Ja, alla bara skriker. Alltså! Klockan 3 är det rensning. Har du någon begagnad? Ja, det har vi. Ja, det är bara att följa ledningarna. Jag har en begagnad. Köp torkad lök. Jävlar. Så procentuellt sett Elkatastrof. ökat den här gången. Du kan räkna i vilken matte som helst. Det har blivit mer. Fan. Någon från kommunen skulle kunna se att detta gått bättre. Fan, gick vi back idag denna gången med? Ja. Jag tror att vi gick inte back förra gången. Jag tror det har gått mer. Nej! Pippi. Va? Vad händer? Det är Jocke. Pippi. Jag fattar inte. Inte jag heller, men fan vad dumma gör. Jocke sitter och tuggar som fan och bara. Nu tycker jag att någonstans i munnen har jag min snus. Jag kan inte hitta den. Så jag skiter i att svälja det. Och vad händer? Det är mycket korv men jag kan inte spotta. Men jag hittar den då. Ska vi öppna fönstret och bara sälja korv på gatan? Det är ju inga där ute, de är ju här inne tjocka. Vi ska fixa så hela kanske kommer upp efter korv sen. Ja. Nej! Det är nog ingen bra idé. Ja, inte.
Då går det bra. Jag hittade den och tog upp den. Hård match. Jag hittade den. Han hittade den. Vad trevligt. 3 korvar kvar. Och Crew har fått ätit. Och där sitter det massa folk och liksom väntar på att klockan slår 3. Så att det öppnar igen. Här är det en ring, klocka, ring. 3